det är OS-invigning ikväll och i natt, så tänkte vi att då ska vi också ha naturligtvis någon typ av unpluggedska spel då. Det blir US istället då. Men om ni nu vänder blickarna bortåt så ska vi börja. Och det börjar med att den olympiska elden ska tändas. Varsågod, musik. Att få stå här och hälsa alla dessa tävlande välkomna till våra olympiska spel. Och egentligen så hade vi bjudit in Sam Arrange, IOK:s ordförande, som skulle komma och tala. Men han kunde inte komma tyvärr. Så det blir inget officiellt invigningstal. Men vi kan väl ändå utbringa på något sätt ett fyrfaldigt leve kanske för olympiaden. Eller passa lite, tycker ni? Ja, och ja. Olympiaden lever, hipp hipp. Hurra, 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 hurra. Ja. Då har vi invigt, så att säga. Nu... Thank you.
bror Dan Strand. Yeah.
Thank you.
Jag tror aldrig jag blivit så glad som den dag när jag hittar en mask i en ask. Och själv så heter jag Valle, och masken den fick heta Kalle. Jag döpte den som katten i vanligt vattenledningsvatten och tänkte dig ska jag dressera så du kan göra mycket mera än bara ligga platt på marken. Vi kunde ordna maskcirkus i parken. Du kunde ramsa på ett snöre och springa baklänges med huvudet före. En liten hatt kunde du ha med dina brätten och var bra. Och kunde byttor är ju inte svårt ifall man inte slår för hårt. För då så trillar man pladask tillbaka i sin lilla ask. We'll be right back.
Men vi börjar.
Thank you.
tango som kan få mig varm med sin tyska charm. Åh, vad det hett när man håller tätt. Tacka vet jag tango. Jag kramas som citronen av min brud. Vi svettas emot hud i tangons sköna ljud. Men när som bäst jag mår, varje gång jag får frågan som jag ej förstår. Vad har du i fickan, Jan? Är det en jättebanan? Är det en rullad affisch eller kanske Paris eller Tarsans lian? Vad har du i fickan, Jan? Är det en kraftig tulpan? Han bugar sig och ber och klämmer mer och mer. Påtänsling och rask, slingrar som en mask. Tacka vet han tango. Och blodet rinner hett som fotogen. Han är en farlig gen, han slingrar hennes ben. Men när som helst han mår, varje gång jag får frågan som han ej förstår. Karamba! Vad har du i fickan, Jan? Är det en jättebanan? Är det en rullad affisch eller kanske Paris eller Tarsans lian? Vad har du i fickan, Jan? Är det en jaffig tulpan? Eller har du varit ute och fångat levande svan? Vad har du i fickan, Jan? Är det en jaffig tulpan? Om du vill
som vanligt när Per spelar av en sträng på. Ja, kära vänner. Vi har idag med oss ifrån Tyskland. Und ich sage spezielles Konzertpianistes von Deutschland. Und er soll ein Spiel spielen, ja. Und ein Piano spielen, ja. Und er ist der berühmte, weltberühmte, sehr weltberühmte von Deutschland, Mr. Günther von Bratwurst. Eine große Applaus! Thank you.
was walking, she was warm then. Too much ripping and my soul's gone thin. Time to catch a ride in peace today. Her name is what it means. Too much ripping. Time to take her home, her easy as casual.
publik. Gillar vi att sjunga för en glad publik, liksom man sjöng en gång i varje raksalong, medan man dansar skedje, trimmar sin mustasch. Vi ställer upp med barbershop, tjänar klanger ifrån flytta dag. Vi ställer upp med barbershop, tjänar klanger ifrån flytta dag. Ain't no love,
tears until the next time.
nämligen väldigt svårt att baka. Och sa som så här: min termos är sönder, finns det någon garanti på sommaren? Jag sa det hakan mycket grovt och mycket långsamt. Thank you.
förmåga och just kan göra så. Told me you were mine.
Rotation. Recruit and rotation. From imposter to completion. We'll turn away no more. We'll try so hard. Say what I need to say. And I'm quite sure what you taught me. So I should be today. Yeah.
prize for those who die. Can't you see my life is so unreal?
you got to blow up all my fuses before I stop. Hot man.
kärlekssång är näst. Oh,
en strålande kväll. Det finns inga ord alltså. Det har varit helt fantastiskt ikväll. Och det, jag är så otroligt nöjd alltså. Vilken kväll alltså.